Jag vet inte den. Diesel. Småhjul för vinterförvaring och eventuellt containerfrakt. Färskvattentank, rostfritt. Stoppa det. En, två, tre, fyra, fem, det räcker så. Nu bara jag får.
filma höger upp så. Ja. Så ska vi se. Okej, så. Ser man att det är 70 grader efter vatten. Mm-hmm. Kan vi ta lite ljummet istället. Jag tror inte det blir för många. Du behöver inte prata hela tiden. Nej, jag ska bli.